Nu vill jag hälsa Jörgen Hellgren välkommen upp. Du är vd och affärsutvecklare på Svensk e-identitet. Och du ska berätta om hur det kan bli lättare för de som tragglar med de här frågorna. Välkommen. Jajamän. Tack så mycket. Ja, som Eva berättade så är jag vd, grundare. Men framförallt är jag entreprenör och affärsutvecklare. Och för oss för er som inte känner till Svensk e-identitet sedan tidigare så är vi redan HSA och SITS-ombud. Vilket gör att vi har väldigt, väldigt många kunder inom vård och omsorg redan som ett ombud. Sen levererar vi också tjänster för inloggning som tjänst. Så samboendetjänsten kan man säga att det är ett litet bröllop mellan våra två affärsområden. Och antagligen är det därför vi är först och fortfarande enda samboendeombud. Och sambo, det har jag levt och andats de senaste 1,5 åren. För det var då vi startade projektet och började bygga det här. Så vi har hållit på länge. Och den kan man använda också. Vårt mål satte vi upp ganska tidigt. Det är ganska högt satt. Det vet inte ens Elsmyndigheten om, tror jag. Men vi satte ett mål att vi ska bidra till att Elsmyndigheten inte ska behöva ändra sin tidplan. Det vill säga att vi ska undanröja alla hinder som vi kan. Och det innebär att vi måste möjliggöra en anslutning av alla typer av vårdgivare. Vi kan inte exkludera någon. Från enmansföretagaren till landsting. Vi måste ha en kapacitet för 15 000 vårdgivare. Det måste vara tokenkelt. Enkelt uttryckt. Det får inte vara krångligt. Vi ska ju ta bort allting. Det var det vi gjorde i HSA-ombudstjänsten också. Förut var det jättekrångligt. Sen räcker det med att man vet att man vill ha sitt kort och så vänder man sig till oss och så löser vi resten. Nu ska det räcka att man vet att man vill vara med i Sambi och så vänder man sig till oss och så löser vi det. Nästan allt. Och sen måste man ha lägsta möjliga pris så att det inte blir en diskussion om pris. Mål nummer två, det är att vi vill också bidra till öka informationssäkerheten. För jag är helt övertygad om att vi tar in de små under oss är betydligt bättre än att de små ansluter själva. För det blir en pappersprodukt, de kommer att ansluta. Men uppföljningen, den har IS ingen möjlighet att göra. Eller den som är huvudman. Vi har byggt rutinerna, vi har byggt processerna för att följa upp. Så att vi ansluter en organisation på 4 timmar. Följer upp dem i all evig tid, hela tiden. Vi garanterar att de uppfyller regelverken, så långt det nu går i alla fall. Genomförandet, det har vi egentligen i 5 etapper. IDP var godkänd redan 2017. Och IDP i det här fallet, det är alltså en IDP per användarorganisation. Det är inte en IDP. Vi sätter upp en för varje kund. En unik IDP med unik metadata. Så det var det första vi gjorde. Sen har vi tagit fram samboendetjänsten. Och den är ju då en tjänst som på några timmar egentligen så ansluter man. Och det är för att vi har satt allting i en e-tjänst. Vi har förenklat allting. Det finns färdigt LIS. Det finns färdig riskanalys. Sen kan man alltid då, man går igenom riskanalysen och kommer fram till åtgärder och sen kompletteras ledningssystemet och så vidare. Så det är en komplett process för hur man bedriver informationssäkerhetsarbete enligt ISO 27001. Så att vi sitter med kunder. Man börjar egentligen med att titta på en checklista som finns på vår hemsida. Man går in i en e-tjänst och börjar. Blir godkänd av oss och man kommer vidare till en bokningsfunktion. Man bokar möte med oss. Genomför arbetet. Det tar 2 timmar, det aktiva arbetet, när vi tar fram alla dokument. Sen går det där över till Sambi då för godkännande och sen är man godkänd. Sen sätter vi upp den tekniska IDP:n och samtidigt gör man då eventuella åtgärder i sin attributkälla, HSA eller så vidare. Om användarna som ska in i Sambi inte finns där så får man uppdatera. Det var egentligen fas 2. Den är vi klar med. Den är up running. Vi kallar den för fabriken och den var klar före sommaren och har kört med full
med bemanning nu då, som gör att med den lilla bemanning vi har nu så ansluter vi lätt 100-120 organisationer i månaden. Och det kan vi skala upp hur mycket som helst. Fas 3, den här ligger egentligen med i samarbetet, men den är för att täcka då de som inte, ja, till exempel de som Inera inte tar hand om. Och där har vi veterinärer. Veterinärer får inte finnas i USA och kan då inte få sitt kort. De måste använda ett Freja ID. Och då måste de ha sina attribut någonstans. Och då erbjuder vi den tjänsten. Det är också för apotek som använder sitt kort. Mindre apotek. De kan inte heller få allt sitt data i USA. Utan då har vi ett legitimationsregister. Där man kan lägga in sina legitimationer. Och det här kollas också mot HOSP framöver nu. Attribut måste man också ha, det finns också då. Egentligen är det samma databas, men det får tydliggöra att vi tänker på med tre, utifrån tre olika logiska databaser, beroende på vad ändamålet är. Sen har vi den här som Staffan pratade om, grupp. Vi kallar det som samboenderombud, men det är egentligen tillämpningen av grupp. Man kan också lite kaxigt säga återförsäljare. Det är i säkerhetssammanhang så stör det väl lite grann att säga återförsäljare, men det är egentligen det vi gör. Det vill säga vi låter andra parter gå ut till sina befintliga relationer och avtalspartner och säga att vill ni ansluta till Sambu så kan ni göra det via oss. Den parten får å andra sidan en tjänst tillbaka från oss som innebär att vi följer upp deras kunder. Och det gör att vi kan alltså nå i den här omfattningen som vi har nu. Nu är det så att den tjänsten är inte 100% godkänd av samvetsstyrgrupp får vi säga. Men vi har redan tagit fram avtalen för relations. Den här tillitskedjan är väldigt viktig när man gör en sån tjänst. Så att inte det förändras någonstans. Eller försvinner ett ansvar. Men det är klart. Vi har riskanalys klart för det. Så vi väntar bara på att samvetsstyrgrupp ska godkänna det här förfarandet. Då har vi redan idag partner som täcker 8000 privata vårdgivare på det sättet. Så vi räknar med att ha ungefär 1000 vårdgivare som vanliga sambioombudskunder och resten som sambiounderombudskunder. För att om vi ska nå ut med kommunikation för sambi till minsta alltså vårdgivare, 1-2 mannaföretagen. Det är svårt för EHM att nå ut, det är svårt för sambi att nå ut, det är helt omöjligt för oss. Inera når de inte. Det är deras befintliga avtalspartner som når dem idag. Så när de går ut och säger att vi har en tidplan för Sambi, ni behöver ta de här stegen, ni ska göra sitt kort eller Freja nu, vi kommer att köra i test här, nu slår vi om. Det är då de lyssnar, det är då de går med. Sen kommer det fas 5, nu kan vi tro att nu var det väl ändå slut. Men då kommer en fas som ingen här har tänkt på, tror jag. Och det är att använda organisationer i det fall man har driften själv. Är man kommun så har man kanske ett elevhälsosystem. Då blir man tjänsteleverantör. Och säg den systemägare, systemförvaltare som vet vad den ska göra då. Ja, nu blev du tjänsteleverantör. Men vi köper ju systemet från CGM eller någon. Men har man tagit driften själv till exempel, då är man tjänsteleverantör som vårdgivare. Och då behöver man hjälp. Det där är en tjänst som vi planerar att göra helt gratis. Man ska kunna gå in på vår hemsida. Lägga in vilka parter som är inblandade, vad man har för roller som man tycker. Och sen ut ska det ramla då en vägledning och enklaste sättet att göra det här. En manual för de som får respektive roll, underleverantör eller användarorganisation. Så att vi har jobbat länge med det här målmedvetet. Och tittar man tillbaka målet att undanröja alla hinder och ha en lösning för alla så tycker vi att vi har det. För under om tjänsten, den rör sig om några hundralappar för en vårdgivare. Allt ingår. Status och verklighet. Jag skulle vilja säga att federationen fungerar. Vi har visat att det går att ansluta små, vi har visat att det går att ansluta snabbt. Tekniken fungerar, processerna fungerar. Tyvärr måste jag säga att det finns en dålig insikt och kunskap om federationen. Hur den faktiskt fungerar. Alltså hur den i praktiken fungerar när vi kommer liksom ner på lägsta nivå. Tyvärr alldeles för lite insikt i det. Och det gör att det far omkring en massa
chefuppfattningar om att det här är otroligt krångligt, att det ska vara på ett visst sätt. Så jag känner min roll någonstans att vara under det här sista halvåret att vara någon sorts vallhund, att berätta hur det i praktiken fungerar. Och sen gå från tanke till action. Det är inte så himla svårt faktiskt. Det blir svårt när man tänker på det. Det blir väldigt stort. Men på nästa slide ser ni länken till ett seminarium som vi håller. Och det är ingen sorts reklampelare, utan det är bara i målet att undanröja hindren för elsmyndigheten. Vi vill hjälpa till att sprida information. Så förstår man inte hur Sambi fungerar till 100%, så anmäler till ett sånt. Så kör vi det. Vi har tekniker med. Ni ska få svar på allt. Utifrån alla perspektiv. Rekommendera gärna andra att gå där. För hur man sen väljer att ansluta, det är ju helt upp till er. Det lägger vi oss egentligen inte i. Men vi vill sprida kunskapen. Nu är det fel presentation som körs. Jaha. För det här var en kladd jag hade. Men då får jag prata desto mer. Sambikris på G, det var inte alls så jag skulle uttrycka mig, men nu är det ni ser. SQL stoppar införandet. Där hade jag en hjälp av en slide här också. Det här har redan sagts. Alltså, det är allmänt känt att SQL har gått ut med ett brev. Och det har ju diskuterats här. Det är ju huvudmannaskapet man ifrågasätter. Det är tidplanen, det är ersättningen. Man tycker liksom med vilken grund har man tagit det beslutet och så vidare. Jag tycker bara det låter som att det här är otroligt lätt att lösa. Och det är andra talare var inne på också. Den är öppnade upp för att ta över. Och då känns det väl som att allting är löst egentligen. Så att jag vet inte vad som är problemet riktigt. Det var bara lösa det. Sen ett generat CDP inte följer regelverket, så jag vill inte uttrycka mig så. Så jag tar tillbaka det. Jag vill däremot uttrycka mig i form av att jag vet ju att det försiggår diskussioner då mellan Inera och Hälsomyndigheten om att godkänna en Inera-federation. För det är som ni skrev i brevet ut till kommunen. Och det står ju att man vill diskutera då en Inera-federation. Men jag tycker att det är olyckligt. När vi säljer vår ombudstjänst så säljer vi den i form av tilläggsdeklarationen. Och så, vi kan säga att vi skickar egentligen med IDP:n. Så det får inte uppfattas som det är någon konkurrens mot oss. Utan jag tycker bara att det finns ju ett regelverk för hur IDP:n ska fungera. Och det jag inte fick visa nu, det tänkte jag inte ens på. Det var en bild över hur jag ser på Sambi. Vilka roller där och parter. Den hade varit trevlig att visa. Men den visar att varje organisation har en IDP, en intygstjänst. Och om man gör på det här sättet så då blir det en IDP för väldigt många. Och jag är rädd att då kommer det kommer att urarta, är jag rädd för. För det som kommer hända är till exempel att en region eller någonting känner sig att men då behöver inte vi anpassa vårt journalsystem till alla IDP. Då behöver vi inte vara 100% Sambi-enablade. Då låser vi oss mot säkerhetstjänster på Inera. Med den följden att det blev ju inte riktigt federativt. Det som Sambi ska göra, öppna upp, då blir det ju låst. För man kommer passa på, jag är helt säker på det, att man passar på att inte öppna upp sina stora journalsystem. Jag är lite rädd att det kan hända samma sak med de nationella tjänsterna, att de inte blir helt öppna. Jag tycker att Inera ska leverera en IDP på den ursprungliga liksom, tanken. En organisation, en IDP. Och jag förstår inte varför man ska göra undantag. Så att den inte följer regelverket, det törs jag inte ta i min mun. För det är en tolkning. Utan det är mer, om man tittar tekniskt på hur det är tänkt. Så tycker jag att man ska hålla sig till en IDP. Och det betyder inte att vi behöver leverera det. Det finns andra. Och Inera kan sätta upp en också per organisation. Tycker jag. Men det får värna om arkitekturen. Jag är den där vallhunden som jag sa. Jag springer och försöker få alla. Sambinarier finns. De försöker vara helt neutrala. Det är jag som håller dem. Ni är jättevälkomna. Så kan vi grotta oss ner ordentligt.
Tack för mig. Tack Jörgen. Då har du svarat på min standardfråga, vart man går. Är det någon annan som har någon fråga till Jörgen? Nej, inga frågor. Då får du choklad. Varsågod. Vad gott. Tack. Tack så hemskt mycket. Nu får du stå kvar också. För nu tänkte vi få upp en liten panel här. Bestående av Petter, Malin, Staffan, Johan. Var är du Johan? Där är Johan. Och Jörgen. Och då ska vi lyckas med konststycket att några av oss ska dela på en mikrofon. Men vi har kvar två mikrofoner till publiken. Så ni kan väl förbereda er i publiken om ni vill ställa någon fråga. Och vi har nu fram till klockan 3 på oss. Då har vi pratat här om det lite mer praktiska än på förmiddagen. Alltså hur... Jag känner att jag gärna... Ja, du vill vara med. Välkommen. Nu har vi pratat om det här med tillit. Hur man skapar tillit. Alltså att det här både handlar om tekniken och om ett strukturerat säkerhetsarbete. Jag har ju inte jobbat så länge inom Sambi. När jag kom in här så undrade jag lite, räcker det inte bara med säkra elägg? Varför måste man ha ytterligare tillitsarbete? Så jag skulle vilja att ni uttryckte det lite mera om varför behöver vi ställa just de här kraven och hur kan vi få det att bli smidigare? För det finns ju en tröghet idag. Utöver SKLs brev så finns det andra trögheter i det här som var redan innan brevet. Så allt handlar inte om det. Hur kan vi få det smidigare och en större anslutning? Vi har ju lite som när man införde telefonisystemet första gången. Ska vi börja med dig Malin? Jag tror det. Tack du. jag får väl ställa mig på den vanliga sidan. Alltså, det här är ju ett samarbete. Det här är ju någonting samarbete över väldigt, väldigt många olika gränser. Och jag tror att vi representerar det bara genom att stå här. Det är väldigt många som ska... hitta de här gemensamma vägarna tillsammans. Ja, vem är det på tur här? Ska vi ta Petter? Jag tror inte det. Det är ett visst drama i den här frågan som kanske inte är helt nödvändigt. För det säkerhetsarbetet som vi pratar om, det är någonting som man har underkastat sig redan när man kör en e-identitet. Alltså, kör man SITS, Freja, EID eller vad än det är så har man underkastat sig ramverket, regelverket. Man måste ha säkerhetsarbete på plats. Och sen så har man en katalog i vårt fall, HSA. Jag kommer från Enera och så har vi HSA-katalog. Samma sak där. Nu kommer en tredje, det är Sambi. Så att egentligen en gång till samma sak. Så att jag tycker det är lite uppblåst det här. Det är inget dramatiskt på något vis. Jag håller med Peter. Alltså så är det ju. Kommunerna och landstingen har ju ett antal tillitsramverk för sina e-tjänstekort och HSA-katalogen och så vidare. Så det här handlar väl snarare om... tänker jag då en komplettering så att det blir samma nivå på tillitsramverket som det som vi kräver för Sambi. Jag tror också att man förstorar upp den aningen. Sen finns det andra utmaningar också. Där kanske ju, i alla fall jag inte riktigt hängde med en Sambi. Eller menar du en e-lägget? Eller? Att det är samma tillitsnivå? Vi måste ha samma tillitsnivå om vi är så att SKL eller förlåt kommuner och landsting vill gå en annan väg för att komma åt våra tjänster, då måste vi lyssna på dem. Och då måste vi ha tillitsramverk som harmoniserar fullt ut med Sambi. Men jag får komplettera här lite grann fräckt. Jag tror att man alla ska med sig att den som ställer högst krav i det här fallet, och du hade en bild här på att det var identitet, det var en katalog och det var en IDP. Den som ställer högst krav här, det kommer att vara DIGG i form av den som ställer krav på e-legitimation. Så det är det som kommer att vara dimensionerande. Inte Sambi tror jag, inte lika mycket i alla fall. Det är min bild av det. Så det är där det kommer att sitta. Och det spelar ingen roll vilken e-legitimation man har då. Men det kommer att vara dimensionerande och tyngsta kravet här. Oavsett. Johan, vad säger du? Alltså jag kan inte uttala mig om själva kraven, om de är rimliga eller inte. Men det är ju uppenbart att det är någon form av kommunikationsproblem.
Att det, jag menar, om man lyssnar på det som ni säger så säger man ungefär så här att ja, det är inte så mycket rocket science detta och det finns en massa saker som händer. Men jag berättade för några under lunchen här att jag blev uppringd av en person som har ett apotek. Alltså ett apotek är en ägare som grät. För de fattar ingenting. Och då är det ju, och det är väl klart att de inte förstår. Herregud, jag fattar inte allt det ni pratar om här. Men det behövs kanske tillsättas någon form av kommunikationsprojekt som riktar sig mot de här människorna som är långt ute i verksamheterna som det här dimper ner på. Och man kanske får höra talas om ett brev som har gått till SKL och nu är det kris och sådär. Det behöver kommuniceras på ett annat sätt. Det gör mig lite orolig när man tänker på att om det här nu är ändå stöter på en viss patrull när stora organisationer ska prata med varandra så är ju det här bara en liten fis i rymden jämfört med det som kommer när vi ska införa en nationell läkemedelslista. Då snackar vi om riktigt, riktigt stora utmaningar där alla också ska vara med. Så det är att vi behöver gå åt samma håll kanske skulle underlätta då, och kommunikation. Mm. Vem har lust att säga något? Jörgen kanske? Vad har du för förslag om hur vi kan få det här ytterligare smidigare? Ja, jag vet inte riktigt. Kommunikation är ju bra och det hade nog kunnat kommuniceras mycket, mycket mer tidigare. För som jag sa, det är många som inte riktigt fortfarande förstått och många är rädda för mer kommunikation och nå ända ut. Vad ser du, Staffan, kan göras för att få det smidigare? Som jag har varit inne på här, säkerhetsarbete är viktigt och någon gång har någon varit orolig för att det finns väldigt många federationer, men jag skulle säga att tekniskt sett en federation går hur många som helst, men däremot säkerhetsarbete blir väldigt betungande ifall det är olika ramverk som finns. Sambi och DIGs ramverk är inte detsamma på så sätt att DIG går i god för en person. Sambi är ute efter, det är tjänstelegitimation vi är ute efter. Och då ska man koppla det till vilken huvudman jobbar jag för och vilka roller har jag, vilket DIG inte har. Så att skopet är olika. Det kommer komma andra skop på säkerhetsarbete. Vi jobbar inom skolfederation med ett provisioneringsinformation som också behöver ha ett säkerhetsarbete kring sig. Så att jag skulle väl förorda att man börjar faktiskt titta på ett gemensamt säkerhetsarbete för alla dessa olika. Det är väldigt viktigt för att sänka trösklarna. Mm. Hur har vi det nu i publiken då? Vi tar Ylva först. Ylva kan inte hålla tyst. Jag kan säga en av anledningarna till att diskussionerna överhuvudtaget kom igång, det var att vi hade väldigt olika uppfattningar om vad är det för säkerhetsnivå som behövs. Och då möttes jag hela tiden av SKL med att ja, men BankID räcker inte. Vi behöver mycket högre säkerhet. Så att, dels kan jag tycka, vi pratar ju nu om en infrastrukturlösning som är tänkt att kunna lägga alla möjliga, omöjliga, befintliga och kommande applikationer i. Och det är ju så, på så vis ett jätteramverk. Och på den tiden heter det att BankID, det räcker inte. Det är inte tillräckligt säkerhet för oss i vården. Och då, precis det Staffan sa, vi vill ha en rollbaserad säkerhetsidentifiering. Jag ska inte behöva stoltsera med mitt personnummer, utan man ska veta att det här är en legitimerad sköterska som har utfört uppgiften vid den här tidpunkten på det här stället. Och den dagen det behövs ska man kunna gå bakvägen och säga okej, vid den tidpunkten tjänstgjorde Kalle Pettersson. Då är det honom vi ska titta på. Men man ska inte behöva ha sitt personnummer med hela tiden som det har varit väldigt mycket tidigare. Så infrastrukturlösningar är ju, de ska helst inte kosta något. De är de svåraste att införa, därför de berör alla. De ska fungera alltid. Och när de inte fungerar så kan ingen göra sitt jobb. Så att, och det kräver ju förstås att man är överens. Och sen kan jag fundera på ja, hur mycket behöver kommuniceras ut. Det är såklart att när det går ut skilda åsikter så genererar det jättefriktion. Och det kan jag förstå att man som eget apotek eller egen vårdgivare blir väldigt frustrerad när man inte förstår. Men det är ju komplext. Alltså en teknisk säkerhetsnivå. Det krävs en organisation som kan vara min garant att de faktiskt har koll på vilka anställda de har, att de har rätt behörigheter. Så att, vad jag egentligen vill säga är att ursprunget var alltså att man, det finns olika uppfattningar om vilken säkerhetsnivå man måste ha. Men att rollbaserat var det som var nytt. Och det är det som ska införas. Och det ger de enskilda individerna en högre integritet faktiskt genom det hela.
Så att kommunikation kanske är en lösning, men jag tror att det är ännu viktigare, så lite grann som du varit inne på, att göra, sätta i system hur det går att ansluta sig och visa att det inte är så krångligt. Och sen så att vi då gör en federation. Jag tyckte det var mycket när det var en skolfederation och en omsorgsvårdfederation. Det skulle egentligen räcka med en federation för Sverige när man säger att den här säkerhetsnivån är rätt. Men vi har två, men gör det inte till 10, då har vi ju mist halva vitsen med att ha federationer, tycker jag. Tack. Och så har vi en långt bak i publiken. Säg gärna vad du heter och var du kommer ifrån, kom jag på nu när Ylva talade. Jajamän, Oskar på SLIT. En fråga jag ställer mig hela tiden här. Det är någonting jag tycker saknas, det är masterdata gällande provisionering och dylikt. För alla system klarar inte av direkt sign-in till exempel. Och då ska vi ha en tillit till att rätt individer får rätt behörighet till tillsatta från en organisation som inte har en aning om vilka behörigheter som de egentligen ska ha. Och det är mycket den frågan, den här masterdatabasen. Vem tillhandahåller den för att säkerställa alla organisationer under HSA eller dylikt? Menar du masterdata över organisationer? Eller? Användarna. Så över användarna. Användarna och ska vi se här. Då tror jag kanske att det är Staffan. Då får du svara. Tanken med federationen är att det är användarens, som vi ser då, användarorganisation, för att ta ett neutralt ord, SLL, eller någon som ska gå god för sina användare. Och då måste användarorganisationen veta vem är användare hos mig. Vi kan inte bygga en central katalog och tro att per automatik man har koll i en central katalog, utan den här informationen kommer från respektive användarorganisation. Du kan sammanställa dem i en central katalog sen, men ursprunget är faktiskt respektive användarorganisation som måste ha koll på sina användare. Det är det hela federationen är till för. Så källan är användarorganisationens katalog, kan man säga. Så har vi en fråga till långt bak. Jag kallar Johannesson, konsult på Megapoint. Och jag funderar på det här med baseline för säkerhet. Att bara ha ett strukturerat säkerhetsarbete enligt 27001 säger ju ingenting vilka nivåer man har på den absoluta säkerheten. Vad krävs? Finns det någon beskrivning av det? Ja, vem ska svara? Det fick jag den igen? Staffan igen. Tack. Jag tror det. Tittar på tillitsramverket, det här är en av de olika frågorna. Pratar vi sen e-legitimation, som är en väldigt viktig komponent i det hela, så finns det lite tydligare nivåer i med de här LOA 1, 2, 3, 4. Samma nivåer, tydliga nivåer, finns tyvärr då inte för katalog, attributkataloger. Det finns inte motsvarande standard att falla tillbaka på, utan där måste vi själva konstruera de nivåerna. Och det har vi inte gjort än. Nej, och då är ju frågan, är det tillitsramverket i sig som är bekymret här, att det är den organisation som har lägsta nivån på den absoluta säkerheten som tjänsteleverantörerna är tvungna att acceptera trots att man är tveksam? Alltså, tillitsramverket säger att man ska ha ett arbete för att säkerställa originalinformationen, och sen så granskar man det. Jag är övertygad om att kommande år har vi mycket arbete att göra för att förtydliga och ta fram bästa praxis och så vidare på de här områdena. Men ja. Och då hamnar jag i en annan fråga. Har vi rätt tillitskrav? Om ni här uppe kunde tänka bara en sekund på det. Jag tror till exempel kanske Petter, vill du säga något om det? Har vi rätt krav i tillitsramverket? Jag tycker vi har rimliga krav i tillägg i ramverket. Det tycker jag, det är inga konstigheter alls. Vi har en liten diskussion här kring IDP och sådana saker, men det är rena praktikaliteter. Men det tycker jag. Jag tycker inte det är orimligt. Det är krav som finns i motsvarande omfattning på andra områden som gränsar till det här. Som kommuner och landsting till exempel, privata vårdgivare redan uppfyller och lever efter. Så det är liksom, alltså i huvudsak och i princip. Det som Staffan säger är lite skillnad, men i huvudsak och i princip så är det samma sak. Och vad säger du, Steven? Du är ju på kravställarsidan där till höger i bilden, så att säga, på tjänstesidan. Jag ser ingenting i våra säkerhetskrav som är väl tilltagligt eller för högt, utan jag tycker de känns ganska rimliga. Och tycker du att tillitsramverket ligger rätt eller för högt eller för något annat? Tillitsramverket tycker jag känns rätt. Det tycker jag. Och det innebär ju då, eftersom jag börjar
öppna upp portarna lite för SKL och tankar om en, det vi kallar för en era-federation är ju att ja, då är vi inne på ett tillitsramverk till, och det måste ju då vara exakt detsamma, det vill säga man måste se över en eras tillitsramverk för att nå upp till samma nivå. Har du något inspel här, Johan, kring tillitsramverk och nivåer och så? Nej, faktiskt inte. Utan det är inte riktigt mitt område. Men jag tänkte ändå att jag skulle lägga till något annat om jag får göra det, som inte just hade med det att göra. Jag sa att det var människor som ringde och grät, men det var inte så positivt. Men efter att jag har hört det som ni har berättat, inte minst om ombud för ombudslösningen, eller grupplösningen, så har jag skickat ett meddelande till den personen och sagt att nu siktar vi och har snart en lösning som kommer att underlätta livet för dig. Det känns väldigt positivt. Det låter ju underbart. Då börjar vi närma oss fikarasten, men Ylva räcker upp handen, så då tar vi den. Ja, jag ska presentera mig också. Ylva Hambreus Björling, jag är för tiden ordförande i Internetstiftelsen, så det är som sådan jag är här, men sen har jag historiken med mig. Alltså väldigt mycket med det här med federationsarbetet handlar egentligen om vikten av ordning och reda. Och ni var inne på att man skulle ha en central databas för alla behörigheter, men så... Vitsen med federationen är att var och en tar ansvar för sin egen ordning och reda. Och genom att granska detta så kan övriga organisationer våga lita på sina medfederatörer. Så att, det är också en viktig poäng i det hela, tycker jag, att det är ett decentraliserat ansvar. Och det ställer ju väldigt mycket på sin spets när IT ställer krav på verksamheter. Och det är ju egentligen inget konstigt, inget nytt. Och det gör man väl en gång för alla. Och sen är det liksom klart. Så har man gjort sitt säkerhetsarbete. Men det kommer ju aldrig ur GDPR eller andra krav perspektiv. I framtiden fungerar inte en ordning och reda i sin behörighetshantering. Så att grunden är ordning och reda. Sen kan man skylla på allt möjligt annat. Men har man ordning och reda så kan det ju inte vara knepigt att gå in i det här. Och jag får jag kommentera där, jag som är lite ny i det här, för jag såg det väldigt konkret. Man måste hålla reda på när folk börjar och slutar i sin organisation. Att det inte var så svårt som jag först trodde, förutom att det är svårt i verkligheten såklart. Vi har en sista fråga innan fikarasten. Ja, men det här med, eller Elinor heter jag, kommer från Acceptus. Det här med ramverken och tillit och sådana saker. Vi har ju några nya lagar från i somras. Och vi har några nya förordningar eller föreskrifter från 1 november. Som gäller. Och i och med att det här blir underleverantörer och konsulter till de här leverantörerna av samhällsviktiga funktioner eller tjänster, så blir det ganska höga krav som ställs. Så du menar det inte så att tillitsramverket tar i för mycket? Nej, inte om man tittar på vad MSB har kommit ut med för någonting och vilka lagar som gäller. Tack så mycket. Ja, då får jag tacka er alla för en tapper insats. Tack publiken för en tapper insats. Steven vill ha säga någonting här. Det har framställts lite som att det skulle vara någon sorts kris mellan e-hälsomyndigheten och SKL. Och jag vill framföra att så är det absolut inte. Det har funnits en del kommunikationsmissar. Men vi ser framåt och vi har jättebra samtal med SKL för att hitta en bra väg framåt. Det låter ju jättebra. Jag skulle vilja bygga vidare på det, för att det är ändå så här att nu har det förts fram idag att SKL är i det närmaste onda och borde skämmas och rena med andra. Men det är ju så här att de gör inte mer än vad de har fått i uppdrag att göra i det här fallet från landstinget. Så att landstingen och regionerna, och det är inte målet som är problemet, det är inte ramverket som är problemet, utan det är vägen som det förs en diskussion om här. Och de är som sagt, de är inte onda, det är inte det handlar om. Jag måste ta dem lite försvar här. Så Max Tegmark kan vara lugn även för den biologiska intelligensen, alltså, det är det du säger. Ja. Tack så jättemycket. Nu kör vi fikarasten halvtimme, ses här igen 3:30, och då handlar det om framtiden, hur vi går vidare.